orsakar ojämlikhet, våld och kris i den svenska välfärdsstaten? Så är det om man ska tro statsminister Stefan Löfven. Jag heter Henrik Jönsson och jag är en oberoende libertariansk entreprenör och samhällsdebattör. De senaste veckorna har präglats av våldskriminalitet. Vilka krafter ligger bakom detta? Vad kan man göra åt det och vilka riskerar konsekvenserna att bli? Dessa frågor tar jag upp i veckans video. Gillar du mina filmer så ber jag dig att stötta mig via något av betalningssätten här ute till vänster. Utan civilsamhällets rakryggade stöd skulle inte denna libertarianska kanal vara möjlig. Jag vill även uppmana dig som inte redan gjort att prenumerera här nere och klicka även i klockikonen så att du eventuellt får en notis när jag publicerar nya videos, vilket jag gör med en precision som ett schweiziskt urverk varenda lördagsmorgon klockan 08:00 svensk tid. Idag pratar jag om välfärd, våld och verklighet. Häng med! En modern välfärdsstat kan beskrivas som ett samhällssystem med storskaliga, institutionaliserade sociala och ekonomiska kontroll- och styrmekanismer. Congratulations, DZ-015. Welcome to the team. Enklare uttryckt, det är ett samhälle där staten har getts demokratisk rätt att kräva in pengar från sina medborgare i utbyte mot att man tillhandahåller vissa typer av allmännyttiga tjänster. Oaktat var man står i frågan om välfärdsstatens dimensionering, uppdrag och befogenheter så vilar den övergripande strukturen på två grundläggande förutsättningar. 1. Välfärdsstaten fordrar en hög grad av tillit mellan medborgare och stat. Statens medborgare måste ha förtroende för att de pengar staten avkräver dem används på ett ansvarigt sätt. Detta förhållande manifesteras praktiskt genom att statsmakten håller sin del av avtalet och levererar de tjänster man har kommit överens om. Förutsättning 2. Produktivitet. I andra hand vilar välfärdsstaten på det grundläggande antagandet att mer pengar tillför systemet än vad befolkningen konsumerar och tar ut. Detta förutsätter att en tillräckligt stor del av befolkningen är produktiv nog för att täcka upp för de individer som inte klarar att bidra tillräckligt mycket för att bära sina egna kostnader. För att vara produktiv måste man arbeta. Vanligast är att en individ säljer sin tid till en organisation i behov av dennes kompetens. Organisationen eller företaget måste sedan lyckas extrahera en vinstmarginal, det vill säga att det värde som medarbetaren tillför verksamheten är större än kostnaderna för att ha personen anställd. I can go out there tonight. The materials you got make myself $15,000. Tonight, in 2 hours, can you? Vinstmarginalen ger företaget möjlighet till affärsutveckling, tillväxt och utgör en nödvändig buffert för att man ska kunna klara kriser och motgångar. I en avancerad tjänsteekonomi av svensk typ är kostnaden för en anställning mycket hög. Arbetsgivaravgifter, försäkringar, skatter och en generellt hög och kostsam levnadsstandard ställer mycket höga produktivitetskrav på den som vill kunna arbeta i Sverige. You wanna work here? Close! Staten tillämpar olika typer av omfördelningssystem för att kompensera för den här situationen där de skatter de högpresterande medborgarna betalar in blir till olika typer av bidrag och stödsystem för personer med bristande egenförsörjning. Detta fungerar så länge systemet totalt sett gör ett nettoöverskott, alltså så länge produktionsöverskottet är större än konsumtionsbehovet. Men om andelen resurser som plockas ut ur systemet överstiger de resurser som stoppas in, då sjunker hela modellen hastigt ihop, som en camembertost i den provensalska eftermiddagssolen. Sveriges stora flyktinginvandring har på senare år drastiskt ökat antalet personer med mycket små förutsättningar att kunna närma sig arbetsmarknaden. Under perioden 2004 till 2017 växte Sveriges befolkning med 1 miljon människor. En ökning som fortsätter även nu och som nästan uteslutande är resultatet av migration. Det statistiska underlaget är bristfälligt och mycket svårtolkat, men de flesta studier tyder på att det i snitt tar 9 år innan 50% av en årskull flyktingar har någon form av arbete. Och då räknar man även med subventionerade deltidstjänster. Det är mycket ovanligt att en flyktinginvandrare blir nettobidragande till välfärdssystemet.
Enligt Expertgruppen för studier i offentlig ekonomi, ESO, är den genomsnittliga årskostnaden för en flyktinginvandrare 74 000 kronor per år, livet ut. 130 000 flyktinginvandrare innebär alltså enligt ESOs beräkningar en extra belastning på statsfinanserna med nästan 10 miljarder kronor per år för resten av deras liv. Som jämförelse har hela den svenska kriminalvården en budget på 9 miljarder kronor. Man tar dock inte emot flyktingar för att det är en bra affär, utan för att man vill hjälpa personer i akut nöd. Men det är viktigt att också förstå kostnadsbilden så att samhället i demokratisk ordning kan göra välförankrade prioriteringar rörande hur den skatt staten samlar in ska användas. I retrospekt så bör man även konstatera att man från politiskt håll gör klokt i att inte försöka slå i medborgarna glädjekalkyler om kompetensregn och miljardvinster, eftersom detta långsiktigt skadar den tillit som är så viktig för välfärdsstatens sammanhållning. Ett rimligare sätt är att framföra vederhäftiga kostnadsprognoser som i demokratisk ordning får debatteras så att en human politik med folkligt stöd kan dimensioneras och förankras. Let's pass this legislation without any discussion whatsoever! Humanitära argument som att mänskliga behov inte kan mätas i pengar och siffror framförs ännu emellanåt i de här sammanhangen. Nej, vi ska inte räkna ett enda öre vad människor kostar. Men de realekonomiska konsekvenserna är långsiktigt obevekliga. Är kostnaderna större än intäkterna havererar hela systemet, och detta till betydligt större humanitär kostnad. Den rådande situationen har cementerat en mycket stor grupp flyktingar och nyanlända i mer eller mindre permanent utanförskap. Man står utanför arbetsmarknaden på grund av arbetsmarknadens höga produktivitetskrav, och man är beroende av välfärdsstatens ekonomiska omfördelningspolitik. Det är i sammanhanget angeläget att förstå att även om en ansträngd välfärdsstat gör sitt allra bästa för att värna de lågbemedlades intressen är erbjudandet svagt. Också de mest generösa bidragssystem ger små intäkter jämfört med en karriär som drogförsäljare till exempel. Statsminister Stefan Löfven intervjuades i förra veckan i SVT:s program Agenda, där han drev 2 teser rörande Sveriges skenande kriminalitetsutveckling. 1. Att ingen kunde förutse kriminalitetsutvecklingen. Av 13 jämförbara länder ligger Sverige i topp vad gäller dödsskjutningar av unga män. Undersökningar visar att Sverige ligger i Europatoppen när det gäller dödsskjutningar av unga människor. Vad beror det på? Om man går tillbaka lite grann i tiden så var Sverige förskonade från den här typen av brottslighet, medan andra länder hade det problemet, och då kanske vi inte riktigt såg det komma. Men vad beror det på att just Sverige sticker ut här? Som jag sa så tror jag att vi hade ett annat dödligt våld i Sverige för som då har minskat, medan andra länder hade den här typen av problem, och vi såg nog inte det riktigt komma att också Sverige skulle kunna få den utvecklingen. Varför har vi fått det då? Ja, men återigen, vi har inte varit riktigt förberedda på att det också skulle kunna drabba oss. Tes 2. Att kriminalitetsutvecklingen beror på ett ojämlikt samhälle. Sverige har under många år också haft en stor flyktinginvandring, och många menar att gängbrottsligheten idag beror på det. Vad anser du om det? Då kan det faktiskt hända exakt vem som helst. Det beror inte på var jag är född, utan beror på förutsättningarna. Så det viktigaste vi gör här det är att minska skillnaderna i vårt samhälle. Den organiserade brottsligheten den beror till det som du själv sa på segregation, att det har tillåtits fortgå allt för länge. Segregationen beror på att det är för låg sysselsättning, för hög arbetslöshet i de här områdena. Men det hade ju varit oavsett vem som hade bott. Om du så sätter människor som är födda i Sverige under samma förutsättningar så får du samma resultat. Får jag bara fråga, hade vi haft samma situation även om vi inte hade haft den stora flyktinginvandring som vi har haft de senaste decennierna? Om de ekonomiska klyftorna och de sociala orättvisorna hade varit detsamma. Båda dessa teser haltar betänkligen. Det har länge funnits underlag som har visat på en stegrande våldsutveckling i Sverige, och den nuvarande situationen har sedan länge förutspåtts av många. Den svenska segregationen är dessutom ett direkt resultat av det väldigt höga flyktingmottagande man under lång tid upprätthållit. De flesta länder på den lista med dödsskjutningar som Sverige också toppar är även betydligt mindre jämlika än Sverige, och de har ändå lägre kriminalitetsnivåer.
Allt pekar på att Sverige har tagit in ett större antal flyktingar än vad landets nuvarande välfärdssystem är kapabelt att hantera. Det framstår ha saknats en övergripande plan för den samhällsomställning ett mottagande av denna skala hade krävt, och konsekvenserna av det bristfälliga förarbetet genomsyrar nu en allt större del av det svenska samhället. Situationen är tredubbelt negativ. Missnöjet jäser från alla sidor. Från de myndighetsinstitutioner som ska hantera en situation de inte är rustade för, från skattebetalarna som upplever sig svikna av välfärdsstaten, och från de växande parallellsamhällen som präglas av exkludering och kriminalitet växer fiendeskap mot det etniska svenska samhället nu fram. Att försöka ta sig ur detta trefrontskrig är en betydande utmaning, och någon realistiskt genomförbar strategi har ännu inte formulerats. Somliga menar att tiotusentals enkla och lönsamma jobb på något magiskt sätt ska kunna trollas fram, trots att det kräver djupgående arbetsmarknadsförändringar som både en stor del av det svenska folket, Socialdemokraterna och LO helt motsätter sig. Andra anför liberala argument om att välfärdsstaten borde krympas och göras billigare, men det saknas både folkligt stöd och realpolitiska möjligheter för denna typ av reformer på en relevant skala. Istället får man nu det sämsta av tre världar. En allt sämre välfärd, allt högre skatter och ett allt mer polariserat och konfliktfyllt samhälle. Att öka skatteintäkterna för att täcka de skenande kostnaderna är inte heller möjligt, för med allt för höga skatter och allt för drakoniska regleringar gör Sveriges exportberoende företag konkurs eller lämnar landet på samma sätt som storbanken Nordea gjorde tidigare i år. Det är även ett politiskt minfält att försöka övertyga en redan hårt beskattad medelklass om att de ska betala ändå mer för andra, när de välfärdstjänster de själva behöver samtidigt fungerar allt sämre. För att använda ett klatschigt amerikanskt uttryck, det är ett verkligt clusterfuck. Inom företagsekonomin använder man ofta begreppet ledtid för att beskriva de ibland bedrägligt långa tider som går innan konsekvenserna av en startad process blir tydliga och synliga. Ibland kan de finansiella konsekvenserna av en satsning börja synas i budgeten först flera år senare, och detta på helt oväntade sätt. Här är ett teoretiskt årsredovisningsexempel. På grund av satsningen på en ny målgrupp år 2015 flyttades en del av marknadsbudgeten till detta ändamål. Man räknade dock inte med fallande siffror bland kärnkunderna som följd av budgetförändringen, vilket började drabba resultatet i redovisningen 2017. De nya kunder man vann har dessutom visat sig mycket supportintensiva, vilket krävt omfattande budgetomläggningar från affärsutveckling och det operativa till en utbyggd helpdesk. Dessa satsningar, parade med fortsatt fallande tal i kärnmålgruppen, har lett till ett negativt resultat i 2019 års redovisning. Man bör alltså i ljuset av ledtidens natur vara återhållsam med att spydigt fråga om julgranen brunnit upp 5 minuter efter att man har tänt på en fyrverkeripjäs med 10 km lång stubin. Ett annat i sammanhanget relevant företagsekonomiskt begrepp är överrekrytering. Detta beskriver processen när en verksamhet har anställt fler än man har råd med, och där lönekostnaden för de nyanställda överskrider det värde de är kapabla att skapa. Det tar i allmänhet många år att lära upp en anställd till full produktivitetsnivå, och denna kunskapsinvestering måste inhämtas på lång sikt. Man måste således anställa i en balanserad takt, där man hela tiden ser till att den existerande arbetsstyrkan totalt sett genererar ett överskott som gör att man kan bära expansionskostnader för långsiktig tillväxt. HR Henrik, vad har du på hjärtat? VD Henrik, goda nyheter! Vad har du nu gjort? Kommer du ihåg när du berättade för mig att vi tjänar 1 miljon per anställd? I snitt över tid, ja. Sitter du ner? Jag har precis gjort oss till miljardärer. Jag har anställt 1000 nya personer. Vårt kontor har bara 20 arbetsplatser. Ja, men vi drar in 1 miljon! Vi skaffar ett nytt stort kontor! Och köper in 1000 nya datorer. Hur ska vi betala för dem? Miljarden. Och projektledare och managers och coacher för 1000 personer. Ja, men du fokuserar på allt det negativa. Alltså när miljarden kommer miljarden in? Alltså jag vet inte så himla noga. Alltså när de börjar jobba som de ska. Och vad är lönekostnaden för alla de här 1000 människorna? Ungefär 500 miljoner.
HR-Henrik, du är avskedad. Nu har vi bara 999 orimliga människor i det här bolaget. Bilden av Sveriges demografiska situation framstår tydligt präglad av ekonomisk okunskap där ledtider har ignorerats och överrekrytering bedrivits på emotionell och moralisk grund. I takt med att konsekvenserna av den förda politiken börjar märkas uttrycker man samtidigt en bestört förvåning över att sängen som man har placerat ett stort isblock i plötsligt visar sig bli allt blötare. Att korrigera en situation av denna typ är extremt svårt eftersom båda de grundpelare välfärdssystemet vilar på redan bågnar. Tilliten är redan nu svårt sargad och allt fler kommuner redovisar budgetunderskott. Mycket tyder även på att världen redan befinner sig i de första stadierna av en mycket omfattande lågkonjunktur, och om många just nu produktiva svenskar plötsligt förlorar sina riktiga arbeten faller skatteunderlaget ytterligare. Påhittade konstruktioner som instegsjobb och sysselsättningsprogram är själva beroende av finansiering från verkliga värdeskapande verksamheter och kan absolut inte lösa denna typ av problem. Vad händer den dag då det kommunala utjämningssystemet stramas åt och många kommuner inte längre kommer att kunna betala ut alla sina bidrag? Vad händer med tilliten och betalningsviljan i samhället? Vad händer i de utanförskapsområden som redan nu präglas av kriminalitet om bidragen plötsligt slutar komma? Now there ain't but 20,000 police in the whole town. Can you dig it? Can you dig it? Can you dig it? Denna utveckling kan inte hindras genom fler emotionella utspel om vikten av att inte låta hatet vinna, för en konkret ekonomisk verklighet driver just nu stora delar av det samhällssystem vi alla vuxit upp i mot faktisk, verklig ekonomisk kollaps. För att citera författaren och äventyraren Ernest Hemingway: "Hur blev du ruinerad? Först gradvis, sen plötsligt." Jag kan som entreprenör och företagsledare under rådande omständigheter inte se någon som helst hållbarhet i de finansiella strukturer som underbygger den svenska välfärdsmodellen. Mitt råd är att spänna fast säkerhetsbältet och att placera tillgångar utanför Sverige. Tycker du att det är viktigt att i demokratisk ordning, öppet och välunderbyggt, förankra beslut om hur skattemedel disponeras? I så fall tycker jag att du ska sprida den här videon och dela den med dina vänner. Och varför inte prenumerera på min YouTube-kanal om du inte redan har gjort det? Har du sett egna tecken på välfärdssystemens problem? Dela i så fall gärna med dig i kommentarsfältet. Jag samlar på information och exempel på denna typ av saker. Jag uppskattar dessutom all respektfull kommunikation. Jag heter Henrik Jönsson och jag tror att Sverige behöver en helt ny typ av ledarskap. Tack för mig och tack för att ni har lyssnat.